Tjena allesammans, välkomna till en ny video. Glöm inte att tumma upp den här videon och dela och prenumerera. Du sätter video. Tjena, idag ska vi göra en busringningsvideo hashtag 2. Så vi börjar med att ringa Bounce. Yeah. Så jag ska bara låtsas så här galen. Vi tar Lara. Nej. Det är coolt att mina tänder håller på att växa. Jag har bara slått ut mina framtänder. Ja, säkert. Jag är jäkligt ont. Bounce, kan vi ringa Bounce? Men vad i helvete? Bra kontakt då. Yes! Vad fan är? Tuggummi. Va? Nej, det var kludd. Då ringer vi Bounce. Bam, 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 bam. Shh, men du håller käft. Vad roligt att du ringer till Bounce. Vill du göra en bokning kan du alltid besöka vår hemsida bounceinc.se. Vill du istället tala med vår vänliga personal? Tecken. 1. Vänliga. Men nu kom... Vad hände? Vi får köra om dem. Var han som bara avbröts? 1. Ska jag trycka på. Du är nu kopplad till vårt kontaktcenter. Vi tar strax mot ditt samtal. Oh, nice. Är du helt dum i huvudet? Vad gör du? Välkommen till Bounce och prata med henne. Hejsan, jag skulle vilja beställa en Bounce-tid mellan... Går det bra typ så här 10 till 8 på kvällen? Vad sa du nu? Kan jag beställa en tid mellan 10 och 8? Mellan 10 och 8? Ja. Absolut, vilken dag? Jävlar vad bra alltså! Fy fan vad bra jag blir! Jag är så glad nu! Åh, vad glad! Hon lägger på. Nej, jag lägger på. Gjorde du? Hon bara, ja det går bra, vilken dag? Vi ringer BR, vi ringer BR, BR, BR. BR. Men alltså, briffon kommer alltid fram. BR och leksaker. Börja början nu. Och vi försökte ringa Bounce, eller vad heter det, Breeze i förra video, men de har inte öppet. Och det var någon som jävla som ringde. Ja, och så... den stängdes av. Fucking you, den som jävel ringde. Den jäveln som ringde mig. Pai, BR-leksaker.se. Det kanske var farmor. Fru kategorivarumärken fick jag en barnklubbe. Gunsar och bils. Don't give up, don't give up. Det var jag med. Karma. Vänta, var det kameran där? What the fuck? Jag har slått ut mina framtänder, kolla. Varför? Vad sa du? Varför så cool? Men det... Vad är det här? Okej, we're ringing... Bing! Välkommen till Bing för att säga, jag klipper mig. Det är jag också. Det är snygg. Och så är det alltså. Kommentera här nedan vem som är snyggast. Nej, alltså, de hashtag Iggy eller hashtag Lolo. Alltså hashtag Iggy. Jag är så ful. Mamma och jag. Ingen vill se mig.
mamma i helvete. Jag vill se. Fy fan vad dåliga de är på att svara. Put it on me. Oh, vad bra jag ser. Bam. Bug. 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 Får man inte säga. Bug. Får man inte säga. Bug. Alla kommer skriva i kommentarerna varför jag gör det. Bug. Bug. Oh, trick shot challenge. Fuck de här. Jag är så bort nu. Ja, nu är vi tillbaka. Nu ringer vi en annan BR och vi får se om de svarar. Just det, jag glömde högtalare. Vad gör du? Jag måste lägga på. Vi ringer en annan, jag hickar piss. Välkommen till BL leksaker. Håll käften. Tryck 1 för att hålla öppen tiden. Eller tryck 2 för att ta upp. Jag är man! Du kan inte bara bryta sönder en bajs. Vad sa du? Ha! Jätteenkelt, jag är bara så stark. Tryck 1 för att höra dem igen. Håll käften. Tryck 1 för att höra dem igen. Håll käften. Tryck 1 för att höra öppettider. Eller tryck 2 för att prata med någon i personalen. 2. Så. Det här är min ingång. Vi köpte för 2700. Och jag ska göra en Q&A snart. Om typ en vecka. Så jag tycker att ni ska skriva lite frågor i kommentarerna. Det skulle vara riktigt nice. Eller kommentarsfältet. Kör, det här ska hålla till riktigt nice. Man kan använda det som fuck lampa. You and the knife. Tjena, ja, finns det Pokémon-boxar här hos er? Ja, var det något speciellt du vill sätta? Ja, Blastoise, någon box. Blastoise? Ja, men... Ska jag se? Är det ja, fett nice. Okej, men det sägs att Blastoise har så här väldigt stort rövhål. Finns det det? Vad sa du? Rövhålet ska vara stort barn. Jag vet, så kul. Hahaha. Jag bara, hahaha. Hur många går ut nu? Typ 8 stycken. Men vi måste tyvärr avsluta biten här. Nej! Ja, det är 9 minuter. Tja då!